När man åker in mot inrunnet så är det viktigt att tänka på att man åker parallellt med railet. Och till exempel jag som åker med vänster skida först på railet, jag brukar åka in lite från vänsterkanten så jag kan locka fast mig med skidan mot railet direkt jag kommer upp. När man kommer in här på inrunnet och så hoppar man poppar upp på railet, landar. Då ska man trycka med den här skidan, framskidan, mot kanten, högerkanten. Så man liksom får en lock kallas det. Då stannar man dels kvar på railet och man får en bättre kontroll för att fortsätta rakt fram. Bakskidan ligger platt mot railet samtidigt som man lockar med framskidan. När man kommer upp så man är på mitten av railet, då är två saker viktiga. Det är att man håller blicken i slutet på railet, för det är faktiskt dit man ska. Och sen att man böjer lite på knäna så man är redo för avhoppet som snart kommer. Nu har vi kommit till slutet av railet och det är då vi faktiskt ska göra 270 av. Och det man ska tänka på då är att man tar hjälp av sina armar för att snurra igång snurren. Samt att man trycker lite extra på den här skidan som vi hade fram som är loppen. Så tryck till på den, använd armarna, poppa och snurra iväg. Sen är det bara att hålla på landningen och landa fint.